då börjar vi att kika upp där mot Skogsdungen och så ser vi väl att det kommer lag upp hit mot målgången. Den har ni borta vid speakerplats, sekretariatsboden. Första laget på väg fram och då hoppas jag att publiken är med oss på allra, allra bästa sätt. Här kommer de, spurtar in mot målet. Första laget i tävlingarna här, Ångaloppet familjeupplaga. De är förbi där målgången efter 10 minuter ute på denna swimrun-bana. Och de tar sig bort mot medaljutdelningen. Samtidigt så kikar vi upp mot banan. Det kommer fler och fler in hit mot målet. Här har vi fler och fler på väg fram. Publiken börjar också samlas. Det går snabbt här i Ångaloppets familjeupplaga. Heja fram alla deltagare upp mot målet här. Och så ska jag fånga gänget här. Start nummer 10 var snabbast in i mål. Nu är det ingen tävling utan detta handlar mycket om att testa på. Men ni var snabbast in i mål och vad heter ni nu då? Vad heter du, Börje? Jag heter Valdemar. Det är Valdemar och pappa. Ian och Valdemar, hur upplevde ni det här loppet? Var det roligt ute på banan? Det var jätteroligt. Var det svårt någonstans? Ja, när man skulle springa i vatten. Det var svårt. Och ni kommer från Nyköpings orienteringsklubb, kunde jag läsa på ryggen. Vad skiljer sig det här då från orientering? Frågar vi pappa lite också. Det är ganska lika när man lämnar stig och väg. Så man får akta var man sätter fötterna och vattenmomentet har vi ännu inte i orienteringen så att det finns både likheter och olikheter. Men du tyckte det var ganska roligt med vattnet också? Ja, det tycker jag. Och nu fyller du på här med energi och du har fått en medalj. Vi säger stort grattis till det här laget. Applåder till dem och applåder till alla andra. Det börjar komma in fler och fler. De är väl värda all uppskattning efter en jättebra insats här på Ångaloppet. Bra jobbat! Stort grattis! Kom hit, fyll på med energi och så hämtar ni ut era medaljer efter att loppet nu är i mål. Och ska vi berätta igen att 10.30, då är det dags för ännu en start. Då har vi ett lite längre lopp att vänta, fortsatt familjeupplagan är det då som stundar. Fler och fler in mot mål och publiken, heja på dem allt vad ni orkar! Mål. Riktigt, riktigt bra kämpat, säger vi här från sekretariatet där vi laddar upp alltså då också inför nästa lopp om ungefär 15 minuter. Då är det dags att ge oss kast med det lite längre familjeloppet. Om ungefär 15 minuter alltså, då är det tid för att starta igång det längre familjeloppet här vid årets tävling. Sida vid sida, upp mot målet. Därefter så finns det sen gott om energi att fylla på med. Och så medaljer till alla deltagare i familjeloppet. Heja fram dem! Upp mot mål! Kommer de här tillsammans, sida vid sida. Thank you.
är vi vidare på in mot mål. Kommer nu fler och fler deltagare i Ångaloppets familjeupplaga. Heja fram dem, sen väntar det fullt med energi och det väntar medaljer till alla duktiga deltagare. Nästa omgång. Det är lite längre loppet som väntar. Ungefär 3,5 kilometer är det de ska ta sig genom naturen. Både simning och löpning är det som väntar i loppets familjeupplaga. Lite längre omgången som snart ska starta. Och vi gör det som tidigare så att vi tittar till den bansträckning som väntar. Så riktar blickarna upp mot tavlan, så zoomar vi in mot Nyköping, mot Ångagården och mot Ångaloppet 2016 som snart är igång, alltså en lite längre familjeupplagan där banan här alldeles snart tittar fram. Det är en bana alltså på ungefär 3,3 kilometer löpning och så har vi tre stycken simsträckor. Så här ser den ut. Inleder vi som tidigare med en löpning längs gårdens inomplan. Kommer vi upp mot en liten del utav ett kalhygge. Blandad löpning innan vi kommer ut mot grusvägen som vi följer ungefär 300 meter. Innan vi tar oss in i skogen igen. Kommer vi skogslöpning precis bredvid vägen där som ni kan se. Vidare uppåt mot ången, mot vattnet. Vi har oss en liten runda, tittar ner mot vattnet och sen så är det dags att hoppa i och simma den första biten av loppet. Inte allt för lång simning där, väntar. Det är dock den längsta för dessa deltagare innan man är tillbaka upp igen in mot skogslöpning. Så lite längre innan vi kommer tillbaka till vattenbrynet igen ska vi ner och ta oss i. Tillbaka, vidare ner mot vattnet. Nu har vi en boj som ska rundas innan vi sen tar och löper sista biten in upp mot målet där vi befinner oss här på Ångagården. Höjdmässigt så ser ni att det inte är allt för stora höjdskillnader. Vi har den högsta upp mot den 34 meter av havet. Inledningsvis ganska tidigt sen går det ut för hela vägen ner mot mål där det gäller att lägga in den sista växeln och göra av med all energi som finns kvar. Det är alltså familjeloppet som väntar om ungefär 10 minuter. Då är det dags att göra oss redo för ännu en start här under Ångaloppet 2016. Vi hoppas att ni alla har det gott här på plats. Ta gärna en titt runt bland våra utställare eller ett besök i kaféet. Där ni alltså kan skaffa er en t-shirt som en minne. Finns i alla tänkbara storlekar, ner till de allra yngsta barnen också. Och så har ni även tipspromenaden som är igång där inne. Så ta ett besök här runt om på gården och så hoppas vi att ni har det bra tillsammans med oss här under Ångaloppet 2016. Thank you.
har vi fler lag på väg över mållinjen, upp med händerna i skin, och så är det dags att hämta ut medaljer och lite påfyllnad av energi här när ni kommer längre ner. Mycket bra kämpat, här vinkas det hela vägen in och det hejas på hela vägen fram. Och sen så väntar alltså medaljer till alla duktiga deltagare när ni är i mål. Jättebra jobbat säger vi till er alla som redan nu har kommit fram. Och sen så säger vi stort lycka till för nästa lopp som börjar om ungefär en 10 minuter. Klockan 10.30 då är det dags igen att starta igång. Se att uppe vid starten började att fyllas på. Fler och fler som gör sig redo för start här om bara en liten stund. Vi har alltså 5 minuter kvar ungefär till start. Om 5 minuter då är det dags att starta igång nästa gäng. Tid 10.30, då hoppas jag att ni är med oss igen. Vi laddar upp här inför nästa lopp, så har jag träffat Vilgot här nere vid målgången som delar ut alla medaljer. Hur många medaljer har du delat ut? Har du koll på det? Nej, kanske 100. Det är så många som har varit med och tävlat. Och du själv då? Vill inte du testa på det här med swimrun? Jo, men inte i år. Du får vara med nästa år, då får du också en sån där medalj själv. Jättebra jobbat! Får vi se om det kommer fler här som du får dela ut medalj till. Och så får du fortsätta och göra det på bästa sätt precis som du har gjort. Ja. Toppen, det var Vilgot alltså som är här nere och hjälper till att dela ut medaljer till alla duktiga deltagare som kommer in mot mål. Fortsätt att heja på dem framåt. Och så börjar vi att rikta blickarna upp mot starten igen. Det här är tid att göra oss redo för att dra igång. Oh,
var vi repet för att släppa fram den inledande startgruppen till att göra sig klara. Vi har ungefär 3 minuter kvar innan det är dags. 3 minuter kvar, så jag hoppas att publiken också börjat samlas här uppe vid starten. Om ni inte stannar kvar nere vid mål och hejar in de första grupperna som startade här för ungefär en halvtimme sen. Så kom upp, var med vid start. Vi är snart redo ännu en gång. Till start. 2 minuter kvar innan det är dags att starta igång igen. Medan vi laddar upp så vill jag en gång tipsa er att ta sen ett besök här nere bland våra utställare eller besök vårt café. Där har vi en tipspromenad för alla som vill delta på denna. Och där kan man alltså vinna en startplats inför nästa års Ångaloppet familj. Så ner till caféet, fyll på med energi och sen får ni gärna vara med i vår tipspromenad. Och sen har vi en häst och vagn som rullar runt här inne på gården. Det är väl alldeles passande. Och de finns på plats här under dagen. Och gärna med en liten runda. Kostar en 20 så får man ta sig ett varv här runt om Ångagården. Finns mycket att göra. Passa på att vara med oss här hela tiden fram under dagen och under morgondagen. Eller så följer ni oss via ångaloppet.se. Nu har vi 1 minut kvar till start. Klockan är 10:29. Så jag hoppas att publiken är på gång. Jag hoppas att deltagarna är redo. Och vi gör väl ett test igen och ser hur det känns. Är ni laddade? Ja, det låter bra. Är ni på gång? Snyggt. Och publiken då? Är ni på gång? För ni ska hjälpa mig att räkna ner här alldeles snart. Vi gör som tidigare så att när vi har 10 sekunder neråt, då börjar vi att räkna in årets tävling. Och det har vi alldeles strax. Så att tillsammans hoppas jag att publiken är på gång, att deltagarna är redo och vi börjar att räkna ner. Vi säger att vi har 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 sekunder kvar till start, för nu är vi i väg igen. Ett riktigt laddat gäng ser vi här ute på Ångaloppets familjeupplaga. Och nu så är det en lite längre runda som gäller. De kommer att ge sig ut på en sträcka runt 3,5 kilometer. Vi har 3 stycken simsträckor. Och så hoppas vi att de ska uppleva den här naturen på allra bästa sätt. För det är det handlar om, swimrun. Komma så nära naturen som möjligt. Få komma ut och känna på både vatten och på vind och på mark. Och så får man en riktigt häftig upplevelse sen när man kommer in mot målen. Även här har vi en andra startgrupp. Och den ger vi klart för om ungefär 4 minuter. 5 minuter mellan varje start så det inte blir så trångt där ute i fältet. Så att vi har alltså ungefär 4 minuter kvar innan det är dags för nästa startgrupp. Medan vi väntar på det så vill jag ännu en gång tipsa er om att ta ett besök här runt om på området. Det finns fika, det finns utställare och så finns det då även möjlighet att åka ett varv med vår häst och vagn här. En gård med långa anor. Det var under slutet av 1800-talet som familjen som nu står som ägare kom i kontakt med den här gården. Och än idag så finns det alltså ättlingar kvar till familjen Palme som då var de första att bo här. Och 2 stycken utav ättlingarna, det är då Nisse och Theo som är med och arrangerar dessa tävlingar nu för 6:e gången. Första gången det var 2011 när killarna fyllde år. 20 och 30 var åldern då. Nu är det alltså 5 år senare. Och 25 år är Theo och 35 år är Nisse som finns här bredvid mig. Och vi kommer tjata om det hela dagen, för det är lite speciellt att du inte bara är arrangör, du är på plats, du håller i allting och sen fyller du även år idag.
Ja, det är ju skoj. Jag såg både med starttutan och filmkameran här, så det är lite dubbla kepsar. Men det är kul. Det är mycket. Och som sagt, det var 5 år sedan, så det är 35-årsdagen idag. Hur har dagen varit än så länge? Jo, den sjönk för mig på sängen, och sen så har det varit lite småfix innan alla deltagare kommer här, och nu känns det som att vi är, ja, nu är vi igång, så nu är det inte så mycket vi kan göra längre. Det var bra tryck i sången i morse. Det var till och med så att jag vaknade av den. Jag tänkte att vi kan väl ge lite bra tryck här också, och så delar vi ut kanske ett fyrfaldigt leve till födelsedagsbarnet. Vi säger väl ett fyrfaldigt leve för Nisse Zetterström. Han lever. Hipp hipp. Hurra. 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 Stort grattis. Stort tack. Nu då, Nisse. Nu är det dags att göra oss redo. Vi ska titta till klockan här och meddela att vi har inte så många minuter kvar innan det är tid för er också att starta. Vi tickar upp mot 10:33. Det innebär att det är 2 minuter kvar till start för detta gäng. 2 minuter kvar för start. Och medan vi laddar upp inför detta, så vill jag också passa på att tacka våra sponsorer som gör det möjligt här för Nisse och gänget att fortsätta arrangera. Det är apotea.se, Björn Borg, Bravura, Forever Head, Löplabbet, simmasverige.se, Skip Nutrition, Suez, Sveva, och sen har vi även våra billeverantörer på plats som har ställt upp med egen stripade bilar till årets tävlingar. Besök alla dessa här på plats under dagen och morgondagen när vi kör det lite längre loppet i morgon. Klockan tickar uppåt. Vi har kommit fram till att hon är slagen 10:34. Då vet ni att det innebär att det är 1 minut kvar till start. Vi har alltså från och med nu en nedräkning. Det är 1 minut kvar till start för nästa gäng i familjeupplagan Ångaloppet 2016. Och den sista minuten, den kan vi väl fylla ut med att även tipsa er om att vara med oss i våra sociala medier. Där finns vi både på Facebook, Instagram och Twitter. Lägger upp bilder och kommentarer under hela dagen. Det gör vi, och det får ni gärna också göra under hashtaggen Ångaloppet. Vi hoppas att ni är med, delar med er av era intryck, och så tycker jag att ni även kan kika in på våra sidor då för att få de senaste uppdateringarna om allt som händer här. Det är alltså Ångaloppet, heter vi på Facebook, Instagram och Twitter, där ni gärna får följa oss. Då har vi 30 sekunder kvar till start. Och precis som tidigare, vi har mycket publik kvar. Jag tänkte att vi tillsammans ska räkna ner här inom kort från 10 inför att det är dags att starta iväg. Kollar vi till deltagarna. Är ni laddade? Ni är nästan bättre än förra gänget. Är ni på gång? Det är bra, då ska vi räkna ner. Vi har 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 och 0 sekunder kvar till starten här för den andra omgången i familjeupplagan. Alla är iväg. Familjeloppet 2016 har startat. Ut på en sträcka över 3,5 kilometer har de nu gett sig med 3 stycken simsträckor. Ut längs banan, följer det här på plats på bästa vis, eller så stannar ni här på området, besöker våra samarbetspartners, eller så tar ni lite fika nere i kaféet där det finns Ångaloppet t-shirts i alla tänkbara storlekar, även till de allra minsta deltagarna. Och sen finns det då också vår tipspromenad som ni gärna får delta i. Och så hästvagnen, den rullar vidare här runt om gården hela dagen. Var med och hästvagn, var med och delta i tipspromenaden och besök våra samarbetspartners här under dagens gång. Återigen, välkomna till Ångagården och till Ångaloppet 2016. Hoppas att vi får en riktigt härlig dag tillsammans.